Potter. Tror du? Ja, jag ser det. Det står Harry Potter. Kanske inte läser ut den på en vecka. Tror du inte? Vad tror du är nästa då? Jag tror att det är ketchup. Var försiktig med den. Är det farligt? Kan vara. Telefon! Eller? Mm. Öppna. Och papperna är bara hur den fungerar. Och så skjuter du upp den för att se vad det är för bakgrund.